Centerpartiet backar nu gällande marknadshyror och viker sig för Vänsterpartiet. Emmy Mikaelsson, är du förvånad? Ja, jag satt och funderade i dagarna vem det var som skulle vika sig, om det skulle vara Vänsterpartiet eller om det skulle vara Centerpartiet. Men nu när Centerpartiet faktiskt har gjort det så kan vi faktiskt tänka att man borde ha kunnat förutspå det egentligen. Mm. Nooshi Dadgostar drar det längsta strået alltså, men varför tror du Annie Lööf väljer att göra på det här viset? Nej, men jag tror att hon insåg att det inte finns speciellt mycket andra val. Centerpartiet har sagt under väldigt lång tid att de skulle vägra samarbeta med Sverigedemokraterna. Så då är det högerkonservativa blocket helt uteslutet. Men de har också sagt att de inte skulle vilja samarbeta med Vänsterpartiet heller, för att de är ett borgerligt parti. Då. Mm. Men de har valt att släppa fram en punkt här för Vänsterpartiet. Så då har de bokstavligen samarbetat med Vänsterpartiet. Men jag tror att de var lite av en rävsax och skulle välja mellan Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Liksom pest eller kolera för dem i alla fall. Mm. Och så valde de helt enkelt Vänsterpartiet nu. Så det verkar som att de tycker att Sverigedemokraterna är det sämre alternativet jämfört med Vänsterpartiet. Då. Så skulle du vilja säga att Centerpartiet är ett borgerligt parti då? Ja, det är en bra fråga. Som sagt så har de ju alltid menat att man ska inte, Centern ska inte samarbeta med Vänsterpartiet för att de är ett borgerligt parti. Mm. Samtidigt så har de ju helt vikt sig för Vänsterpartiet nu. Så att jag tycker snarare att vi ser att en ny vänsterblock växer sig fram inom svensk politik här. Så att borgerligt parti, ja, det vet jag inte. Mm. Och det är första gången Centerpartiet gör det i historien. Men innebär det här att vi kommer få se Stefan Löfven igen? Som statsminister då? Ja, ja, kanske fram till valet 2022. Vi får se hur det blir här nu, men de kanske vill förhandla fram ett nytt juniavtal med det nya vänsterblocket helt enkelt. Så får vi se om Stefan Löfven blir statsminister här. Så du tippar på ett juniavtal? Kanske det. Mm. Okay, tack så jättemycket Emmy. Och tack för att ni tittade på Rix. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Rix. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.